Pif tretton eller pif 19 i matte 2a och pif 12 i matte 2c. Läs ekvationen, okej? Okay? Det tar vi först. Den här är kvadreringsregeln, så jag måste ha 2 multiplicerat med x upphöjt till 2. Så det här är med 2 gånger 3x. Adderar med 9. Det räcker det där. Adderar med den gånger den, så x upphöjt till 2. Den gånger den, så vi har negativ 3x. Den gånger den, så har vi positiv 5x. Sen vi har den sista nu då, negativ 15. Är lika med 0. Förenklar vi ännu mer, så den multiplicerar, 2 multiplicerar med x upphöjt till 2, så har vi 2x upphöjt till 2. Sen den här är 6 multiplicerar med 2, så har vi 12x. Och därmed 18 plus x upphöjt till 2 minus 2x är det nu. Nej, plus 2x, den här och den där. Plus 2x, 5 minus 3, minus 15 är lika med 0. Förkortar vi ännu mer, så har vi 2x upphöjt till, nej, 3x upphöjt till 2. Så, sen vi har 12 och negativ 12 och positiv 12, 2 menar jag, negativ 10x. Sen vi har 18, dividerar med, alltså det här med 15, så har vi positiv 3, lika med 0. Ska vi titta, bara titta en gång till. 5x, negativ 3x, och sen 5. 3, 12, 6 gånger 2 är 12, 2x, 12, 14, ja. Nu ska vi dela allt med 3, så har vi x upphöjt till 2 minus 10 tredjedelar x plus 1 är lika med 0. PQ-formell säger så här, x är lika med negativ pi, så har vi negativ 10 tredjedelar, dividerar med 2, plus minus roten ur. Negativ 10 tredjedelar, dividerar med 2, här så, i kvadrat, minus, vad blir det? Plus 1 va? Minus 1. Så har vi, den blir positiv, så har vi x är lika med, blir det 10 sjättedelar istället. Alltså om ni kommer ihåg 10 tredjedelar dividerat med 2 är samma sak som att byta platsen på den på 1 och 2 och sen multiplicera. Så vi har 10 sjättedelar, eller om vi förkortar med 2, 5 tredjedelar istället. Okej? Senare skriver vi. Här är det redan 5 tredjedelar då. Det kan vi skriva här. Så 5 upphöjt till 2 är 25 fjärdedelar. Nej, niondelar. Här skriver jag här nu 5 tredjedelar. Kvadraten av 5 är 25, 3 är 9, minus 1. X plus minus roten ur. Vi förlänger det med 9, med 9. Så 9 minus, 25 minus 9 är 16, dividerar med 9. Så har vi x här nu, 5 tredjedelar plus minus. Roten ur 16 är 4 tredjedelar. Så har vi x sub 1 är lika med 9 tredjedelar. Eller med 3. X sub 2 är 1 tredjedel. 1 tredjedel.